Hej och välkomna tillbaka till King's Quest 2. Vi är inne i bokshoppen här och pratar med librarian, tror jag hon heter. Jag läste igenom en liten historia om Daventrys första kung och ett pergament som vi eventuellt ska leta upp i föregående avsnittet. Ja. Och jag vet egentligen inte varför det är en historia om Daventry. Jo, i och för sig så gällde det den som var kung i Daventry kunde använda, om man var god eller något sånt, kunde använda de här magiska krafterna. Och vi är ju kung i Daventry, även om vi befinner oss i Kolyma, någonting vad det nu heter, landet vi är i. Ska vi se om vi kan få någon mer bok av henne? Not a good idea. Doing so could result in any number of consequences. All of them bad. Okej, det var inte riktigt så jag tänkte göra. Jag tänkte prata med henne. Yes? Could you recommend another good book? Ja, där finns fler grejer tydligen. Men har alla de bra böckerna gömda här bak? Inte här ute bland de andra grejerna. Så vi ser för detta är lika mycket att läsa som det förra. This book is entitled Power, Politics and Pulpits. Browsing through it, you notice an interesting excerpt. Power, Politics and Pulpits. In many lands the church and state have long shared a mutual distrust of one another. While the state is responsible for the wealth and security of the realm, the church concern is for the moral standing of the population. It is said that when one intrudes upon the domain of the other, discord is inevitable. In no other place has this been more unpleasant than Kolyma. Kolyma heter det landet där vi befinner oss. The feud between the two institutions dates back many decades. In the days of the late Count Kraystromb, the Lord of Kolyma, spoke openly of the need for change, chiefly regarding the education of the common people. The Church of the Faith maintained that the simple people were of the land. They knew their rightful place, and thus their path was secure. Years later, the young and idealistic Count Kraystrom's heir, declared that the Church of the Faith had purposely been holding the people back, retaining their ignorance of literature and the wider world for their own selfish benefit. Naturally, the Church resented this insinuation and in turn declared Kaldar a heathen. At that time, the mood of the population had tensed. Stability in the realm had weakened as dissension between the church and state rose. It may have continued to do so, had the situation not been annulled by tragedy. The Count befell a terrible injury while in the forest one night, which later proved fatal. While it expressed its condolences to the family of the fallen lord, the Church of the Faith asserted that only through its own vision for Kolyma, not the rulers, could the people find the true path. It is a curious point to note that no new leader has been chosen to replace Kaldar, though it has been many years since his passing. When questioned about this, the townfolks are likely to either ignore the inquiry altogether or cast a furtive glance in the direction of the now inaccessible castle. Och jag tror att han Kaldar var väl han som vi pratade med någon innan, som låg begravd på slottet. Jag kommer inte ihåg vem det var vi pratade med det om. Var det bibliotekarien kanske? Som sa att det enda sättet att träffa honom var genom att dö och bli begravd där. Och detta sa väl inte allt så mycket mer än allt för mycket, förutom att kyrka och stat hade problem. Så det är därför kyrkan förmodligen inte är öppen, så de bråkar väl med allt och alla. Jag vet inte. Så okej. You have nothing else to say at the moment. Really? You have nothing else to say at the moment. Okej, men vi har kanske anledning att komma tillbaka. Men jag måste säga, det här gav mig ingenting mer än att det kanske har blivit en annan tid på dygnet. Ska vi kolla in klockan här förresten?
As you watch the pendulum swing back, Okej, då är a det där vi large ska kolla. grandfather clock sits against the wall. Nej, det är fortfarande eftermiddag. These books can't Wow, vad sa han? Det har jag nog inte hört innan förresten. piles upon. You're kidding, right? You're kidding, right? You're kidding. Vad var det jag fick upp? These books Okay. can't speak to you, and Teddy Ruxpin won't be invented for a few hundred years yet. Jag vet inte vad det innebar, men skitsamma. Ja, vi har fortfarande ingen aning om vad vi ska göra. Ja. Det här hjälpte mig ju absolut ingenting. Någonting om att planeterna skulle vara aligned för att vi skulle göra någonting. Men det är nog först när vi är uppe i skyn så att... vi kanske kan gå in i grottan nu i och med vi behöver gå in där. Jag vet inte, vi får se. Och jag tror dessutom att det här staketbiten som jag snackade om i föregående avsnitt, att jag eventuellt behövde. Det verkar inte som att jag behöver den i detta. Jag vet inte om det är olika remasterversioner eller något sånt. För den skulle man nog bara använda till att ta ut brevet som låg under den dörren hos den som var död, där vi hittar bibliotekskortet. Så att jag tog det med mitt svärd, så eventuellt om jag inte hade tagit det med svärdet så kanske jag hade kunnat plocka upp ett staketbit. Annars kan det också vara så att det är helt taget bort från den här versionen. För att de kanske tycker att det var stöld eller något sånt. Och det passar inte hans karaktär. Så jag låter det väl lite osagt om det behövdes eller inte. Men jag tror inte jag ska hänga upp mig vid det i alla fall. Det enda nu är i så fall den här lappen som jag eventuellt skulle ge till handelsmannen. Men det verkar ju inte som att man kan skjuta sig i foten riktigt här. Kanske, jag vet inte. Ska vi se om vi får göra detta nu då. As you attempt to place the birth gem into the skull, you discover that it does not fit properly. Instead, it juts out uselessly like a bulging eyeball. The birth gem protrudes from the skull like a bulging eyeball. You'll somehow need to push it in further. Okej, men jag fick ju absolut placera den där, så att det var bara att jag skulle... Det var nog prata med antikshopsinnehavaren som gjorde att jag fick anledning till att gå in här. Innan så hade jag inte riktigt anledning. Ska vi hamra? Det ska vi. You gently tap the birth gem with the mallet, hoping not to break it. It budges only slightly. You give it a harder hit. It moves a bit more. You hold your breath and give the gem an almighty thwack. It pops into the skull. Ja, good. Kan vi gå in här nu eller är det... Och om ni inte minns så var det att blått förhindrade denna från att göra någonting. Så jag vet inte om jag har lyckats med det nu eller inte. The birth gem is now fully inside this skull's eye socket. Yes, ska vi se om vi får lov att gå in. Jag ska savea innan så vi inte dör och måste springa tillbaka här igen. Unless you are mistaken, you can't see a thing past the cave entrance. Judging from the smell wafting out of it, you're not sure that you want to. Men jag måste. Ska vi se ifall vi blir komma upp spikar från marken här igen. Det gjorde det. You saw black glow. You did not slow. Turned not away. You've had your day. Så det där hjälpte mig inte allt för mycket. Kan vi ta ut... As you face the skull towards the image of the bat above the cave, you notice that its wing has faded slightly. However, you suspect that whatever danger the bat represents is still in effect. Har jag kunnat göra det hela tiden, vända den? Nej, visst har jag försökt använda handen för att ta ut den. Så jag tror nu eventuellt att man var tvungen att ha båda två aktiverade för att kunna göra detta. Men då ska vi väl tappa den också. With the birth gem now firmly in place, you turn the leftmost skull so that it faces the bat symbol above the cave entrance.
Så nu The borde du power kunna... of the two skulls combined has caused the bat symbol to disappear. You sense whatever danger it represented has now subsided. Ja, nu ska det väl vara all clear för inpassage. Kom igen. As you enter, you are almost overwhelmed by the foul stench which molests your nostrils. It is obviously coming from whatever Hagatha is cooking in that large cauldron of hers. There are some things of interest on the other side of the cave, but you have no means of crossing over there safely at this time. A caged nightingale sits on the floor near the northern cave wall. The light from outside barely penetrates the interior of this cave. So long as you keep your distance, Hagatha shouldn't notice you. Ja, där har vi fågeln som hon hade stulit från antikbutiksinnehavaren. Så frågan är vad vi kan göra här inne egentligen. This is certainly a forbidding cave. Your eyes slowly adjust to the dim light, and fear grips you as you notice human skulls lining the wall. You see a gilded cage to one side, and a workbench directly opposite. A cauldron containing a bubbling brew fills the cave with a putrid odor. Ja, vad har vi för tankar om vad vi kan göra här? Skulle You vi hear kunna... Agatha begin a chant of some kind while stirring gjorde her ingenting där. brew. The fluid of blood with bone and flesh. 'Twill make my complexion young and fresh. Inducing time to reverse its sail. Go on. All I need is a sweet nightingale. Har du mer? Okej, då ska du använda den för att göra sig själv. Uh-oh, Hagatha has seen you. Okej. Well, you are the gentleman, saving me a lot of trouble by coming here. Det var inte mig du skulle ha en You nightingale. wandered into the witch's lair, and where you stood gave not a care. She soon saw you, a smile she gave. Your flesh, your blood, your bones she craved. Okej. Frågan är om jag har vad som behövs för att lösa detta än. As you Men låt oss gå in där igen och se om vi kan... turn the right, Japp. the power of... Ta bort. Förmodar att vi inte bara kan hugga ner henne, kan vi det? Vi kan ju alltid testa. Jag ska säga också så vi slipper aktivera dem varenda gång. Jag säger innan jag går in ifall det skulle vara någon konstig grej när vi kommer in där, så att låt oss göra så här bara. As you... the light... When it comes to might versus magic, all bets are on the latter. Okej. Låt oss bara titta runt lite här It och is se om a vi crystal kan... ball, fairly standard equipment for those of the magical persuasion. Unfortunately, you are not versed. Nähä. You need to get closer. Okej. Ska vi se om vi kan... Being as quiet as a mouse, you slide your hand inside the cloak to discover a deep pocket. Amongst sticky and disgusting spell ingredients, you find a tiny silver key and a peculiar golden ring-shaped device. Så låt oss lämna här nu i lugn och You ro. can't leave now. Uh-huh. You may never get another chance to obtain the nightingale. Okej, nej det var vi inte klara. Stanna, stå still, shit. Snälla pausa spelet när jag är inne nu, ja. This odd circular device intrigues you. It depicts several different symbols around its outer rim. The sun, a mountain range, a drop of water, and a cloud. Den kan nog med all säkerhet användas för att se när planeterna är aligned The kanske, jag key vet would inte. fit a small lock. Förmodar att det är till fågelburen då eventuellt. The golden object is very light and seems to be made of pure gold. The symbols that adorn it appear to have been chiseled in with incredible skill. The key would fit a small lock. Japp, det har vi konstaterat. Kan vi välja den så vi har den equippad kanske? You hear Agatha begin a chant of some kind while The fluid of blood with bone and flesh.
You slide the silver key into the lock. It fits. You turn it silently, and the chain falls to the ground. Shh. Uh-oh, Agatha has seen you. Well, you are the gentleman, saving me a lot of trouble by coming here. Oh. Okej, jag tror jag vet Ask the vad jag bird ska to göra. be quiet next time. Yes. Jag tror som sagt jag vet vad jag ska göra. Jag tror jag måste täcka för den med denna. Det tror jag är grejen jag ska göra. Och vi behöver inte... Ja, den kommer nog byta min inventarie ändå, så att... det är lite skumt att hon inte ser en när man går dit. Det kändes inte alls logiskt, för han sa till och med att så länge du inte går längre in i grottan så kommer hon inte se dig. Men helt plötsligt kan man ändå gå in hela vägen. Ja, fast å andra sidan så sa de nog vid något tidigare tillfälle att hon var närsynt eller något sånt. Kanske. Eller så blandade jag ihop det med något annat. At the light. Japp. Så låt oss luta detta först. Being is quiet. Så, nej, vi ska ha nyckeln först. Åh shit, jag är stressad nu. Det känns som det är någon timer. Men innan hon har börjat chanta så är det nu lugnt. You slide the silver key into the lock. Japp. Sen, filten. You silently drop the cloth over the cage. Like a pro. Without making a sound, you take the nightingale into your possession. Är det någonting You mer hear här? Agatha begin a chant of some kind while stirring. The fluid of blood. A glass bone dome, and semi-spherical in flesh. shape, sits on the table. Jag tror vi... Fuck. Jag stressar. Jag ska göra en save här. Så ska jag bara testa. Ja, okej, hon ser man där. Well, you Ja, då ska jag are the bara gå gentleman, ut. saving me a lot of trouble by coming here. Jag hoppas jag hinner ut nu. Ja, jag har ju en save tidigare ifall så att... nej, jag tror inte det är mer jag kan göra faktiskt. Jag har ju fått tag på nektargalen också. You wandered into the witch's lair, and where you stood gave not a care. Så. Fine. Nu kan vi köra en vanlig save. Alltså var alltid den i värsta fall om något skulle hända. Jag borde alltid köra dubbla save, så jag gjorde det lite bättre i förra spelet. Bara så vad han säger om fågelburen. The cage still has a cloth draped over it. Ja, okej, inget intressant. Nej, så då har vi ju det avklarat och lite märkligt segment där igen tycker jag nästan. Det var inget som var jätteologiskt, mer än att jag trodde inte man kunde gå längre in. Nu var det inte så svårt, det var bara att testa. Och första gången stod jag bara och väntade och det var ju mer tidsbaserat än vad det var stealth-aktigt. Jag strök längs med väggen där, det hade jag absolut inte behövt göra egentligen. Hon såg mig inte, det var bara... nej, som sagt, hennes syn var ju dålig så att det var ju... Hon hörde när fågeln chirpade och eller så upptäckte hon en efter typ 35 sekunder eller något sånt. Det verkar vara någon tidsgrej. Så efter hon hade chantat så tror jag inte man kunde vara kvar där längre. Men nu kan vi i alla fall få tag på lampan och få tag på genien som är där i, som eventuellt kan skicka oss upp för berget eller något liknande. Eller vart det var vi skulle transportera oss. Vi vet inte exakt vad det är som gäller. Men så. Så bara se om jag måste ta av clothen från den. Kan jag göra det överhuvudtaget? You remove the cloth from the cage. Kan kanske behövas till andra grejer nämligen. Jag bara titta This på den. item cannot be used on... Nej, jag vet. Looking at the bottom of the cage, you find that a letter has become stuck to it. You peel it off. Bra sak att jag gjorde det. The paper is slightly crumpled and dirty, having somehow become stuck to the bottom of a bird cage. Jag är nästan nyfiken på att
testa ge henne buren utan att man har läst den lappen, men det känns inte som det kan vara. Jag tror bara det är poäng man får mer av det. Nu glömde jag titta om jag fick några poäng på det, men... The paper is slightly crumpled and dirty. Ja, just det var så vi skulle göra. You read the letter. My dear sister, it has been a while since my last letter to you, and quite an age since we last spoke. Such are the busy lives we lead. I know of your preoccupation with eliminating your competition and wish you well in that ongoing endeavor. As for my part, the servant I have owned for the past 17 years is soon to come of age. It will almost be a shame to kill this one. Jag förmodar att detta är ett brev till Agatha då. To kill this one, for he is quite adept at his chores. But the tradition must be observed at all times. I shall require a replacement in the not too distant future. Perhaps I should think up a new name for my next slave. Though it is that much easier when I need only remember one. I've asked the father to notify me at once. Should he hear of any likely candidates speaking of... notify father should he hear of any likely candidates. Speaking of which, though it is no way my place to question the will of the father, for surely he has the best interest of us all, of all his followers at heart. Does he not spend so much time locating that item of legend which he has been seeking for almost a millennium? While he is not to be second-guessed, I do wonder, is he so assured of its existence that he is willing to turn his attention away from his flock for so long a time? As for our remote brother, he seems increasingly interested in the ladies these days. I believe he has his eye on a royal couple who are expected to conceive a girl within the year, or so the signs say. I must confess, if he is prepared to wait so many long years for the child's maturation before abducting her, then he has far more patience than I. I await your reply, dear sister, and hope that this letter finds you well. If you have the chance to speak with the father, perhaps you will inquire of his commitment to this item he seeks. I would advise the utmost discretion, naturally. Your loyal and by far the better sibling, M. Ja, det här känns ju nästan bara mer som lite lore kring det hela. Jag förmodar att det var till Agatha, eller Hagatha. För hon, den här djävulen eller vad det var som hon pratade med i någon kristallkula i cutscenen i första avsnittet. Sa hon väl father, och det var väl typ djävulen. Så jag förmodar att hon och någon annan är djävulsdyrkare på något sätt. Och de offrar slavar och kidnappar prinsessor, så jag förmodar att eventuellt är den här M som har kidnappat den prinsessan vi letar efter. Eller om det är Hagatha, jag minns inte riktigt om det var det. Men utöver det så vet jag inte riktigt om vi kan dra någon lärdom av detta. Men det är väl lärdom nog. Ja, just det, och dessutom fader letar efter nog den här artefakten eller pergamenten som jag också förmodligen kommer hitta i det här spelet. Det är min tanke om det hela i alla fall. Och anledningen till att detta är så jobbigt att läsa, det är för det är så jäkla breda sidor. Så när man kommer hit så ska man leta upp vilken rad man är på, och de är så täta också. Det är väldigt... ett normalt brev har ju detta formatet typ. Och det blir ju sjukt jäkla brett. Så det är det och den märkliga texten som gör att det är lite svårt att läsa. Puzzles you, but you put it away and continue your quest. Ja, så att jag tror faktiskt inte det var nödvändigt för verkligheten. Så egentligen borde man ju toucha allting man har här. Det har jag väl Lisa gjort till stor del också, så att... vad det här skulle göra egentligen. It responds by pecking your finger. Okej. Så, ja, det var tur jag tittade på fågeln innan faktiskt. Ibland har man sån slumptur. Jag undrar hur mycket det grejer det jag har missat genom att inte göra You offer the nightingale saker. to Angelina. The sheer elation on her face almost makes the whole risk worth the while.
She snatches it from you and proceeds to fuss over the bird. You wait for a moment, but it seems she no longer notices you. If you don't mind, about the lamp you promised me in trade for the nightingale? The shopkeeper looks up at you vaguely. She gradually remembers that there is another being in her world. Yes? Oh, yes, take it. You'll have no beginning of use with it. Don't you mean no end of use? Of course. Whatever you say, dear. You hear Angelina muttering cheerfully to herself as she exits. Finally, I have the final ingredient for that marvelous youth potion. I'm going to beat you to the punch, my dear Agatha. Serves you right for hoarding this sweet, juicy thing to yourself. You feel a nauseous tinge in your stomach. Well, at least the lamp is now yours. Jag skulle precis säga det när hon stängde den dörren, så tänkte jag säga hon är lite märklig. Och ja, hon var uppenbarligen en häxa också ju. Inte så helt konstigt, det med där är en spåkula och lite udda artefakter av olika slag. Dels något sånt från framtiden, så att ja, hon har ju mystiska powers också uppenbarligen. Ja. You take the old lamp. Kan vi inte bara loota allt hon har? Placing your grubby hands all over unsold antiques may not be held in high regard. Nej, okej då. Men låt oss spekulera i vad lampan... The oil lamp is fashioned of brass and has been tarnished. There's a spout at one end and a round handle at the other. The lamp is empty inside. Men... Kan vi... You rub the lamp and wait expectantly, but nothing happens. You're about to give it another try when a small puff of smoke appears at the end of the spout. It clears, revealing a note. As you remove it, the lamp disappears. You read the scroll. Jag hoppas man inte behöver den lampan till något annat. Jag bara använder den direkt. Nej, förmodligen inte. To the unlucky fool who bought this lamp. As you may have gathered, this lamp no longer contains a fabulous genie. As my former master, praise him and his greatness, has released me with his final wish. However, as a consolation, please be advised of the following. Detta är alltså anden som har skrivit detta, verkar det som. The shopkeeper is not to be trusted. She dabbles in the black arts and keeps rather distasteful company. May these words reveal that what lies beneath, and may your findings lead you to a higher position in life. So hard like a stone and white like the snow, stands silent the man who guards what's below. May you forever know the beauty of freedom. Signed, Nibor Simawil Genie. So hard like a stone and white like the snow, stands silent the man who guards what's below. Undrar om den pratar om själva stenbumlingen som är i vägen, den vi samlar in gems för. Eller om den pratar om någonting vi kommer upptäcka när vi tar oss upp till hard like stone and white like snow. Stand silent the man who guards what's below. Har vi upptäckt någon sten som är vit? Ja, den lappen kan vi läsa vid fler tillfällen, skulle jag tro. Angelina has closed and locked the door. Ja. Vi har ju... Wow! Horsey. Är det så att vi ska lämna den här byn nu? This horse must have skipped lunch. Är vi verkligen klara med allting? Ja, egentligen tror jag nog inte... Jag vet inte, de här stenblomningarna. Jag vill inte lämna det här om vi inte kan komma tillbaka. Så låt oss göra en save här innan vi gör någonting. Kör i master-saven. Men jag kan inte bara hoppa upp på hästen, kan jag det? The horse doesn't belong to you, Graham. Okay. Just leave it be. Ja, det var jag som hade förutfattade meningar. Vad står den äter? Blommorna där, det verkar så. Kan vi gå in här igen? Har hon mer och kan kolla på klockan också, se ifall den har ändrat tid på dygnet. Ja.
Det är intressant mekanik att klockan finns på ett ställe. Jag tror det var något annat ställe också man kunde läsa en klocka, men... You have no desire. Nej, det var absolut inte det jag tänkte heller. A large grandfather clock sits against the wall. Fortfarande eftermiddag. You have nothing else to say at the moment. Nej, då var det inget nytt där. Han har så svårt för gud. Wow, Horsey. Horsey. Undrar om den kommer dyka upp ibland. There's not a lot. Nej, okej. Jag hoppas inte jag missar något vitalt där, att det är nollställd eller någonting. Jag tror eventuellt att den kommer dyka upp ibland, så jag tänker gå fram och tillbaka här bara för att kolla min teori. Kommer den att dyka upp? Nej. Kommer den att dyka upp? Ja. This horse is only interested in eating those flowers. This horse is only interested in eating those flowers. Jag tror eventuellt inte jag har någonting att göra med hästen det, än så länge. Jag har inga items som jag känner jag ska kombinera på något sätt för tillfället. Nej. Så vad härnäst? Kyrkan kanske, men det är fortfarande inte tid på dygnet för den. Och som sagt tror jag inte jag ska in i kyrkan förrän jag har gjort nästa mission. Sten white as snow. Jag får hålla lite utkik efter eventuella stenar. Eventuella stenar, här är ganska mycket stenar. Så de är inte så eventuella. The door appears to be barred. Jag önskar att man kunde gjort saker på distans. Vissa grejer när man pekar på dem så säger han, jag kan inte klättra. Jag önskar att man kunde stått där och knackat på också, men tyvärr måste han gå den här biten. Det får vi leva med. Vad är neråt här förresten? Jag kan knappt minnas att jag har gått ner. Vit sten, vit sten. Jag kan kolla här om det är någon hemma igen. Ja. You rap on the treehouse. Nej. Ingenting vi kan använda. The gold disc cannot be used there. Gold disk. Nej, det låter ju så ganska rimligt. Frågan är bara var vi ska använda den. You have come upon a quick little dwarf. Ja, men jag är utanför bilden redan. Så snabb är han inte. Vita stenar. Rocks are synonymous. Jag är väldigt fundersam på vad vi ska göra. Ska vi gå över och kolla om den här stenen har något att säga nu efter? Eller var det inte hit? Nej, jag tror inte jag kan gå längre hit, va? Jo. Det kunde jag. Inga vita stenar här. Nej. Nej, där kunde jag inte gå längre. Är det uppe igen? Ja, okej, här är det. Inga vita stenar här heller. Så får vi gå försiktigt över här. Graham. Försiktigt. Ja, han är inte pålitlig när det kommer till gående. Jag tror förstås inte att vi har något nytt att göra, men vi kan ju alltid testa. Se om han har något att säga. The door of destiny has Tydligen inte. Ja, vi hade golddisken equippad redan. nothing happens. Nej, jag trodde väl nästan inte det heller. Fan, det ser ut som armar där också nästan. Att han ligger som ett lejon eller något sånt. Kan vara dags att savea. Jag gjorde ju så det vid hästen väl, så att det är inte helt farligt än, men det kan ändå vara bra att göra det. Så när jag tror jag vill bort till stenbumlingarna igen. Om vi inte hittar något annat som verkar... You have run into... Ja, visst. Jag undrar om man
kan hantera dem på något sätt. Förmodligen inte. Där var vi precis. Hittar ingenting i bilden som är av användning. Nej. Känns som att det mycket väl kan vara något ganska ologiskt härnäst som vi ska göra. Gå längs med stranden en liten bit. Vi kan ju så spana in här och se om någonting har förändrats. Man vet aldrig om de helt plötsligt öppnar dörren när man knackar. You attempt to open the door, but Fattar inte varför man inte kan knacka som en vanlig människa. the gold disc Nej. Känns som att hästen var viktig, men jag hade ju inget riktigt bra att göra där. you do not want to carry around a row of pickets. Okej. The fallen picket feels reasonably sturdy and is pointed at one end. Believing that you may find a use for it, you retrieve it and carry it with you. Okej, jag har hela tiden trott att det var en sten som låg där. Men nu hittar vi den som jag har nämnt vid tidigare tillfällen som vi nog inte behöver använda nu. Jag vet ju inte vad jag skulle använda den till. Jag undrar om man skulle kunna göra bläck och skriva på lånekortet med fjädern. Att det finns olika sätt att lösa saker på. Förmodligen så finns det ju. Nothing happens. Testa denna på några olika grejer här. Nothing happens. Ja, nej. Det var inget... whoops, vad tryckte jag på där? Okej, jag tryckte bara på den. Så... Det är skumt när det är hela bilder som inte har någon funktion som det verkar. Vänta lite, har vi... There are many bushes uprooting the natural vegetation. Nej. Ska vi in i grottan igen om det? Vänta, jag har ju fan tagit tillbaka gemmen. Det känns lite vanskligt att jag inte har gjort det. Och se om vi har någon anledning till att gå tillbaka igen här. Well, you are the gentleman, saving me a lot of trouble by Det var nog inte så coming mycket here. vits med att gå in där, känns som. Låt oss inte göra det igen. Ja, det är duktiga häxor i de här spelen. De bara... Returning to the scene of the crime is never a good idea. Nej, det var det faktiskt inte. Det kan jag ärligt hålla med om. Så då har vi nog ingen mer anledning till att gå in där. You cannot remove the birth gem while the blue light is streaming from it. If you want to dislodge it, you'll have to use force. Okej. This guy was Ska vi använda den igen då? You strike the skull with all your strength and it shatters easily. The birth gem clatters to the ground along with a multitude of bone fragments. Nu kan vi ju aldrig mer gå in här, känns det som. Så jag hoppas att vi inte behöver göra det. You reacquire the birth gem. This area is somewhat dark and foreboding. Unease creeps over you, and you sense that if you dally too long in this place, you may live to regret it. Or worse, you may regret it and not live at all. You have no desire to carry around fragments of someone else's skull. Verkligen. Det lät ju verkligen som man skulle göra det. You have a terribly strong feeling that you really don't want to play with those sticks. Okej. Kan vi smasha den andra också då och få den gemmen som var där också? You have no reason to shatter the skull. Det hade vi absolut ingen anledning att göra tydligen. Och vi har ingen användning av swampet än. Vi går bara vilse där. Jag tror inte vi kan gå rätt. Ja, av en slump kanske, men knappt det heller. Nej, det känns eventuellt som att hästen ska vi göra någonting med. Kanske. Jag vet inte.
Fjäril kan vi nog inte göra så mycket med. Kan vi gå ner här förresten? Det kan vi nog. Kommer vi hit. Kan jag förresten gå ner här? Jag tror det är... Ja, okej, då kommer vi hit här. Ja, okej. Ja, nu är det bara rundvandring deluxe. Vi ska ta oss upp på något sätt. Det känns ju som det som genien sa skulle kunna vara användbart. Men jag har ju inte hittat något ställe. Ja, det skulle vara stenbumlingarna kanske, om det har ändrats någonting där. Sen får jag hitta dit. Det var väl någonstans. Eventuellt. Kan det vara hit? Ja, det kan det. 6 spherical stones lie at the base of the huge rock mound. You try to lift the stone. Kan vi använda den ringen till detta på något sätt? Det verkar inte logiskt, men låt oss testa. There's no need to use that there. Nej. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Nej, jag vet inte riktigt vad vi ska göra. There's no need to use that there. Ja, vänta nu här. Nu har vi faktiskt en bräda som kanske kan fungera som hävstång. There's no need to use that there. There's no need to use that there. Kan vi klättra upp här på något sätt då? Though you feel a sense of unease from the area directly to the west, you think about climbing it. Then you think about the blisters you... Frågan är vad den jäkeln ska användas till, den här ringen. Förmodligen blir det uppenbart när vi... The gold disc cannot be used there. Blir det förmodligen tydligt när vi ska använda den, men... Ja. What to do, what to do. Och de har lämnat landet. Kan vi dyka i här nu då? Det kan vi inte göra. Nej, det börjar närma sig sånt tillfälle igen där inte jag riktigt vet vad jag ska göra. Vill hon prata med mig nu? You've already helped. Det vill hon absolut inte göra. Och jag var inne i biblioteket igen efter... Visst var jag det? Eller var jag inte det? Jo, vi kom ut från antikshoppen. Så var hästen där. Känns som hästen är nyckeln till alltihopa. Jag måste nog sadla den så rider den mig iväg någonstans kanske. Kanske. Eller är detta rätt ställe? The gold disc cannot be used there. The gold... Ja, det är ett par sådana mystiska ställen som känns som att de eventuellt skulle kunna vara någonting. Och annars så har vi redan fått någonting härifrån ju. Så att kanske inte. Horsey. Sen hon har kommit tillbaka. Nej. You are inside a cube. Inga nyheter här heller. Nej, jag tror faktiskt inte det är någonting... Eller? Upon closer examination, you discover that the statue hides a small latch. You flip the latch and watch in amazement as a trap door opens up from the floor. Wow. Hur i hela fridens namn vill de att man skulle komma på det? Förvisso så sticker den ut lite grann, men det finns ju flera olika grejer som verkligen sticker ut. Så att, ja, det gäller ju bara att klicka på allting. Det där kändes väldigt ologiskt.
Huh. Men okej. Amazing. A trapdoor has opened up in the floorboards. A musty smell rises from the dark room below. En mustig If you doft. wish to close the trapdoor, you should flip the latch. Men jag vill gå ner där. If you wish... Okej. You close the trapdoor behind you. Ja, det här var ju Several något large nytt. items have been covered with cloth to protect them from the dust down here. A beam of light filters through from a crack in the floorboards above. Det ser lite otroligt ut det där. A tangled mass of jewelry and chains have been dumped into boxes and pushed up against the back wall. Känns som detta är hennes loots, eller Several vad man ska barrels säga. are stored in this underground room. Vad är det som är Several large förtäckt? items have been covered with... Ja, okej. You see a colorful rolled up carpet. Den känns viktig. Kan det vara det eller? Ja, eftersom man går dit och det blir ett... As you pick up the carpet, you Uh-huh. notice a small label which reads, Property of Al Din. Aha. There might be a faded letter or two in there, but you cannot be sure. Above you, from the back room, you discern Angelina's voice. I did it! I did it! The youth potion is finally finished. All I need to do now is drink it. Angelina, show yourself, you scurvy wench. Agatha? My dear! What an unexpected surprise! Don't you play the fool with me. I know you stole it. Stole? Really, I do not know. Silence. For Silence. lies and deceit, there can be only one consequence. No, please. I can explain. I said silence. Oh, and one more thing. Your invitation to join us is revoked. What is this? Ah, the youth potion at last. Oh no. Drat. Now what was that spell for removing floorboards? Curses. I shall have to go back and look it up. Okej, så Angelina hann inte dricka potion. You see a letter on the desk. Så Agatha ska väl jag ska plocka upp den där också sen. You read the letter sitting on the desk. Okay. Angelina, once again, I put to you an invitation to join our illustrious community. Unsurprisingly, you have heard of its reputation through other channels. I personally encourage you to give it serious thought. We are not only interested in new membership from the mages of this world. This invitation goes out to all who believe that when the appointed time comes, only the faithful will be rewarded. The rest of those poor, unenlightened fools will perish. All that is asked in return is complete allegiance to the Father. He has guided us from the beginning, and his power is far older than most. I know you are hesitant due to concerns regarding the dress code. Let me assure you that black would look simply charming on you, dear. My gratitude goes out to you for your flattering assertion that I would make a fine ruler of Kolyma. What a shame that the former ruler has lost all interest in his homeland. I cannot blame him, however. The change struck him quite hard. To answer your earlier questions, yes, I have acquired a nightingale. They are most uncommon in this region, and yes, I'm quite sure that it is the final ingredient required to complete my youth potion. As much as I would like to share it with you, I'm afraid that a single nightingale would provide only enough solution for one person. In any event, I shall, of course, pay you a visit the moment the youth potion takes effect. H. Som står för Agatha skulle jag tro. There is a soft pile of... Men There var is det a inte någon som soft... trillar ner? You fish around in the pile of down and successfully retrieve the youth potion.
Då kan vi bli ung och snygg här kanske. A tangled map. Kan You vi have skälla? neither the time. Okej då. You Svärd. much prefer the lightness of your own sword. Besides, this one is only an antique, and thus is probably not suitable for combat. The room has a musty smell and feels a bit moist. The room has... You has... better not move anything in this room. Someone Carrying might around hear you. junk is Troligtvis inte. Nej, jag tror vi har gjort allt här inne, så låt oss bege oss upp igen. Se vad hon gjorde med Angelina. Heter hon det? Angelina, jag tror hon heter det. Okej, så nu ska vi klicka. Cautiously, you open the trapdoor ever so slightly and peer into the room above. Hagatha is nowhere to be seen. You make your exit from the basement. You flick the latch. The trapdoor closes and conceals itself into the floorboards once more. Försöker bara se om man skulle kunna se att det var en trapdoor. Det är ingenting som säger att det är en lucka. Och vi ser inte att ljuset skiner ner där heller på något sätt. You have no desire to... Ja, men jag vill se vad som har hänt med henne. Om hon blev förtrollad eller vad som hände. Fan vad stört att man inte får göra det. The door is... You have no... The door is not voice activated. Inte? Ja, nej, okej då. Ja, det här blev väl ett ganska bra läge att avsluta det här. Så ja, vi har fått tag på en hel del grejer ändå. Jag var nära på att ge upp där och gå till en bakgrund, men ja, det gäller egentligen bara att klicka runt. Men det där var ju också en ren slump att jag klickade på den jäkla statyn. Ja, vissa grejer är lite märkliga. Och det lär väl vara en flygande matta. Det skulle jag tro. Vi ska spekulera detta också. You think that this vial contains the potion of youth. The magic carpet is a beautifully woven Persian rug with a colorful fringe on the ends. The vial has a cork in one end to keep the contents from spilling. You decide not to remove it at this time. The carpet is woven of the finest fabric. Jag frågar om jag bara kan flyga iväg med den lite när som helst. Det är fullt möjligt. Det är en grej vi får undersöka i nästa avsnitt. Jag har lite funderingar på den här Youth Potion. Det var något brev jag hade läst till Hagatha, tror jag, från M. Vi vet ju inte riktigt vem det är. Det var ju inte Angelina, för hon heter ju Angelina. Jag funderar på ifall den här prinsessan som är uppe i tornet, kan det också vara en häxa kanske som har tagit en Youth Potion? Och den heter då någonting på M kanske, så att jag ska försöka minnas det tills vi någon gång i framtiden träffar vår eventuella kärlek. Kan ju vara att allting bara är lurendrejeri. Och vi får även se om vi kan göra någonting med hästen i nästa avsnitt. Men tills dess får ni ha det så bra, så ses vi då. Hej!